Det är sista kurt jag gör på hela hösten. Vet det. Ja, men då kan man upp lite grann här igen. Oj. Kan vi köra igång med lite kurta? Så. Okej, tar vi en kanonbåt. Per Toms bäste vän sitter bak i bilen mellan oss sju flickor och trivs. Tom har bett att den ende ska till honom flytta fram, men då fick han sig till detta till livs. Säg det nu i kör, ett, två, tre. Kära du, låt dig inte distraheras av oss, att du har nog att göra med att köra. Och vi har det bra, vi är bak i bilen och vill ej vara med om någon krock. Bidu-di-dam-dam, bidu-di-dam-dam, bidu-di-dam-dam. Först genom stan, sen en tur på landet, där körde han så stolt som en tupp. Och sen berättade han om sin trippelkarburator, men då tog vi refrängen upp. Säg det nu i kör, ett, två, tre. Kära du, låt dig inte distraheras av oss, du har nog att göra med att köra. Och vi har det bra, vi är bak i bilen och vill ej vara med om någon krock. Bidu-di-dam-dam, bidu-di-dam-dam, bidu-di-dam-dam-dum. Per och alla vi flickor bak i bilen, vi märker ej att Tom har vänt om. Så han klev ur och sa att han överflödig var. Ja, men vad bryder vi oss om Tom? Säg det nu i kör, ett, två, tre. Kära du, låt dig inte distraheras av oss, du har nog att göra med att köra. Och vi har det bra, vi är bak i bilen och vill ej vara med om någon krock. Bidu-di-dam-dam, bidu-di-dam-dam, bidu-di-dam-dam-dum. Ja, damorkestern, Birgerssons.